äntligen att gå ner till bildäck igen. Vi vill göra er uppmärksamma på att tobaksrökning inte är tillåten, varken på bildäcket eller i bilarna. För gående passagerare finns en landgång från kafeteriedäcket, däck 4. Vi hoppas ni haft en behaglig överfart och Scandlines önskar er en fortsatt trevlig resa. Færgen er snart i havn. Vi beder dem venligst om at gå ned på bildækket igen. De bedes være opmærksom på, at tobaksrygning ikke er tilladt, hverken på bildækket eller i bilerne. For gående passagerer er der landgang fra kafeteriedækket, dæk 4. Vi håber, de har haft en behagelig overfart, og Scandlines ønsker dem en fortsat god rejse. The ferry is about to dock. Motorists are requested to return to their cars. Smoking is not allowed on the car deck or in the cars. Foot passengers must leave from the cafeteria deck, deck 4. Scandlines hope you had a pleasant crossing and wish you a safe onward journey.